när jag blev skådespelare så är det på något sätt som att jag började jobba med det som var min värsta skräck i livet. Ja, vem har inte lekt med tanken att vara någon annan? Om blott för en dag. Men hur går den förflyttningen till? Jag frågade Thomas Hansson och för mig blev det en övning i empati. Förmågan att kunna placera sig själv i en annans position. En färdighet nog så viktig i vår tid av ökad polarisering.